Hey, welcome, man. Hey, allihopa, det tycker du nog för maten. Jag är välkomna. Jag är här. Det ser lite häftigt ut, men... Välkommen till min nya kanal, det tycker du nog för maten. Reborn. Jag gjorde en livesändning innan, men det var ingen som kollade det igen. Så... Prenumerera på den här kanalen, så jag tänker bara att du säger hej, här är jag. Så prenumerera, like och sånt. Ja. Och kommentera om ni vill. Jag vet inte. Se mer typ. Jag vet inte. Så. Jag vet inte. Jag kommer inte ha någon här på mig typ hela tiden. Men jag har lite för. Bara lite häftig just nu. Men. Så. Jag. Kommer. Säkert. Göra andra videor. Om ni gillar detta och sen kommentera om ni vill se mer av mig. Jag har så många kanaler så du får gå. Va? Jag kan inte faktiskt inte direkt också. Vad skulle jag mer säga? Jag skulle säga något annat. Jo, prenumerera på min kanal. Du vet de andra kanalerna. Prenumerera inte på dem. Du vet, om du har redan prenumererat på dem. Prenumerera inte på det. Längre. Men mer på den här kanalen, det är bättre så att den blir skit. Den är bara skit. Så, prenumerera på... Vad heter han igen? EOE Gaming. Det är ingenting, det är typ... Elis och... Elvis tror jag den heter. De spelar. Och jag kommer inte vara typ sån... Hej, jag gillar Fortnite. Jag gillar faktiskt inte Fortnite. Men, ja. Yeah. Om ni hjälper mig lite hit och dit kanske jag kommer att bli lite bättre på YouTube. Ja, man börjar alltid dåligt. Man kan inte bli bra på någonting direkt. Det tar ganska lång tid så. Ja. Så. Jag tänkte bara säga hej och det här är min kanal så prenumerera om ni vågar. Ja, vänta. Plånbok har jag på mig. Så, ja. Prenumerera. Likea. Kommentera om ni vill se mig, mer av mig. Som jag har sagt 1000 gånger nu. Så, ja. Så, ja. Så, ni kan typ prenumerera. Och sånt. Och så ses vi i nästa video. Hej då!